En vanlig plockning kan se ut så här då. Bit av en båt. Målad och snyggt. Inga påväxter. Och det man då kan fylla upp. Man ska ju ha valt för storlek på påsen. Det här är en tygpåse jag brukar återanvända. Som är schysst. Bitar av några kartonger, kanske lådor som man har grejer i. Frigolit förstås. Hett. Och den här, om man tur man får loss. Det sitter jättemycket sånt här runt stenarna. Fiskegrejer. Mycket har ju smörat runt sig fastnat. Men den här gick och trasslade loss. Balsnöre, minns vi dem. Används lite här var. Sopsäck eller sån här täckplast. Del från någonting. Ja, ungefär så här brukar det se ut. Gillett. The worst the ocean can get. Och jag hittade en fotboll också.